Kevin Stenlund. Ja. Hur fan känns det? Hannes Nogen, 31 år idag på Game 7. Ja, men det känns bra. Hur fan känns det efter Game 7 då? Bra, vi vann ju brorsan. Ja. Nord Stanley, har du lyft den ändå eller? Jag har lyft den brorsan. Hur många gånger? Tre. Ska du lyfta en gång till då? Ja, ska vi göra det tillsammans? Ja, nu är det party, bro. Party, bro. Ska vi inte äta innan? Du har väl inte ont eller? Nej, jag blör inte. Game 7, mic drop.